Hej och välkomna tillbaka hit. Om du är ny här, mitt namn är Aida. Jag är din lokala bråkstake som pratar om allting som man inte får prata om, för att jag är ute endast efter sanningen. Och tillsammans ska vi hitta den och tillsammans ska vi ta alla våra friheter tillbaka. Det är mitt mål, bland många andra mål. Som till exempel att ta oss ur WHO. Det är ett av mina absolut största mål, men mer om det en annan gång. Idag ska vi prata om någonting som heter Mission Creep. Mission creep är när ett företag eller en organisation har ett uppdrag, de har en produkt eller de har ett mål eller de har någon form av syfte som de berättar för allmänheten. Men sedan så börjar de använda produkten eller syftet eller målet till någonting annat som inte initialt var med i planen. Det är ett mission creep. De har alltså ett mission och sen så flyter det ut utanför sitt mål. Du kommer förstå exakt vad det här innebär när jag berättar om ett företag som jag har hittat som heter Dragonfly. Dragonfly jobbar med att bygga drönare. De bygger drönare för övervakning och för militären. De har bland annat drönare ute i Ukraina som identifierar landminor. Och de har en massa drönare som jobbar med just övervakning för till exempel att identifiera kriminalitet och all form av övervakning. Nu har de gjort en, eller inte nu, det var faktiskt flera år sedan som de gjorde en så kallad mission creep och använde sina produkter, det vill säga sina drönare, till någonting helt annat än de var ämnade för från början. Med sina drönare, med avancerad kamerateknik och sensorer som skulle användas för övervakning, har de nu visserligen fortsatt använda dem som övervakning, men de används nu för att identifiera människor som är sjuka. Du hörde rätt. Det vill säga, dessa drönare kan nu med sensorer och sina kameror identifiera om någon har feber, om någon hostar, om någon är rödflammig och har någon form av de här symptomen för det här ordet som vi inte får använda. För covid! Om man är sjuk i covid! Min dotter skrattar. But now, Dragonfly, the company that makes the drones, claims they can also detect whether you're running a fever, sneezing, or coughing heavily, all through a single camera flying 40 feet overhead. Det är ett klassiskt exempel på mission creep, där du får veta att de ska jobba med att fånga in kriminella, men helt plötsligt så är du kriminell om du nyser lite och är ute på gatan. Det finns en superbra video som jag kommer stoppa in här sen. Som visar precis en sån här drönare som identifierar att någon som har lite förhöjd kroppstemperatur står för nära en annan person på gatan och får då höra via en högtalare att du måste flytta dig från den människan och hålla dig ett visst antal meter ifrån den här personen. Det här pratas givetvis om som världens räddare i nöden som ska wipa ut alla sorters sjukdomar och pandemier, och det försvaras med att ja, men du vill väl säkert inte gå in i ett köpcenter eller på någon konferens och veta att någon där kanske är sjuk. Ja, det gör det. Och det är så man får med sig många människor, för då tänker de att ja, men det är väl himla bra om det flyger omkring en jättestor, en superstor mekanisk... Ska jag pussa dig? Ja, gärna. Min gos. Efter 11 september så sa USA att de skulle bekämpa kriget i Afghanistan. Och att de skulle bekämpa Al-Qaida. Men sedan har detta flytit ut till andra länder. Till exempel Irak. Och sen så har det använts för att utföra en hel del andra operationer också. Som egentligen inte hade med ursprungsmålet att göra. Sociala medier är ett annat exempel på mission creep. Det skulle användas för att människor skulle nätverka med varandra och hitta sina gamla vänner. Kommer du ihåg när Facebook kom? Du skulle hitta dina gamla kompisar från skoltiden och så vidare. Men sen har det börjat användas till annonser som e-handelsplats för att pusha vissa narrativ och så vidare och så vidare.
Mission creep är någonting som vi alla borde vara väldigt medvetna om att det händer och väldigt uppmärksamma, för att när vi väl har accepterat någonting rent psykologiskt har vi då accepterat det, och då kan vi acceptera saker som pågår runt omkring det också. Och det är speciellt nu med all den teknologi som finns och som används, som till exempel drönare, att vi är väldigt uppmärksamma på vad saker sägs användas till och vad de egentligen sedan används till. Väldigt, väldigt viktigt. Vad vi accepterar, för att när vi låter det hända, då accepterar vi det. Alla länkar tillhörande Dragonfly och Mission Creep och allting som jag har använt för den här videon finns länkade nedan i beskrivningen, precis som alltid, där du kan ta del av de här sakerna. Ett bra exempel på detta och hur det används är staden Connecticut, där de använder dessa kameror redan som en testkörning. Det finns många exempel på saker som har testkörts men har bara stannat kvar och som vi har fått vänja oss vid. Polisen i Connecticut har använt detta sedan 2016, tydligen har man börjat hålla på med detta. Fanns det en pandemi 2016? Inte mig veteligen. Så någonting planerades långt, långt i förväg. Alltså specifikt dessa kameror som ska identifiera sjukdomar. Polisen där har medgett att de använder denna data och sparar den. Alltså allting som filmas med dessa drönare sparas i all evighet. Så går de omkring där på gatorna och den filmar dig och du är sjuk. Eller vad som helst, du kanske inte är sjuk, men de filmar dig utan att du har någonting att säga till om. Och sen så sparas all den data till vad då? Det vet vi inte. Men gör du någonting framöver så kan man lätt identifiera dig. Är det någonting som... Det kan vara något helt oskyldigt. Det är inte så att det behöver handla om att begå ett brott. Men säg till exempel att du har varit ute och varit sjuk mer än en gång, två gånger, tre gånger. Så finns du i deras register och sen så kan de vidta åtgärder för detta. The small town of Westport, Connecticut. A drone is scanning for COVID-19 symptoms. And the reaction here is, well, mixed. Police have been flying drones here since 2016 for everything from traffic management to search and rescue. And they can use them to spot and warn people who are gathered too closely. In a pandemic, we'll see the elevated temperatures. We'll see the increase in blood pressure. We'll see the flushed skin. So to have the technology available for future incidents, whether it be COVID-related or something else that comes our way, I think we need to prepare for that. Will you be hanging on to data that Dragonfly is collecting, or does that somehow go around you? Any missions, so to speak, that we fly with our drones, we keep those records. Så var medveten om mission creep och var medveten om hur saker används, vad de sägs användas till och vad de egentligen används till och vad de sedan utökas till. Det var allt för den här gången och jag vill att du går in och tittar på de här länkarna själv så att du får en uppfattning om allt det här och hur det används. Och vad är målet med den här videon? Målet med den här videon är givetvis inte att skrämma dig, för att om vi ska hålla oss borta från allting som är läskigt och obekvämt, då sitter vi här passiva och gör absolut ingenting och låter allting hända. Men det är alltså inte vilka vi är. Vi är frihetsälskande människor som inte kommer tillåta att sånt här händer i vårt samhälle. Och därför gör vi oss medvetna om precis allting och alla metoder som dessa psykopater använder för att kontrollera oss. Och med det sagt, prenumerera på kanalen, köp boken, vakna upp, tack och hej!